Andra ronden avslutar, vi har en ledning till Sorsens Fredrik Emil Olsen med 30 poäng mot 4. Domaren har delat ut diverse varningar. Det kan bland annat räcka med att sätta ner en hand i mattan med en backrunda från handkanten för att bli varnad. En varning resulterar i minuspoäng för motståndaren. Vi gratulerar Fredrik Emil Olsen till SM-guld 2018 här på SM-veckan.